Jag heter Jim Björk och kommer från Ronneby. Och det är en Corvette C4 vi har byggt om. Lite grann? Lite grann. Allting, vi har gjort allting själva. Ja. Så det är enda exet än så länge. Men vi håller på att göra avgjutningar på kjolpaketen. Men alltså, är det, men hur gör, alltså det är breddningar, det såg jag att det är i glasfiber? Allting är glasfiber. Ja. Karossen är ju original i glasfiber med ju. Ja. Så det är enklast att jobba så. Ja. Så det är ju egen front, egna breddare, egna sidokjolar, ja, allt är eget. Vingen är egen. Men du, alltså för när jag tittar på det, alltså fitten på allting ser ju helt fantastiskt. Ja, och detta är ändå... Detta är ändå första avgjutningen av kittet. Så det andra kittet var ju helt, det var ju helt inplastat i karossen i stort sett. Så det är ändå jättebra passform för att vara en avgjutning. Men hur gör man alltså när man ska göra de här skärmarna? Hur 17 går man tillväga? Så börjar man med liksom att handupplägga eller gör man mall? Hur bär man så? Jag köpte ju ett kit som var anpassat till Nest 13 från början. Men sen visade det sig att det passade inte alls. Så skärmbreddare och allting har vi ju nästan fått göra från grunden, med bygga upp då med byggskum. Och sen forma byggskummet och sen lägga glasfiber, spackla, slipa, ja, hela resan. Ja. Men tanken är alltså att använda det här och göra mallar och sen så ja, man ska kunna köpa kit? Det är faktiskt redan igång, så första 5 kiten är skickade till USA nu. Och sen har vi en väntelista på 80 kit. Men vilken grej, grattis! Ja, det är kul som fan, det tog fart. Men annars då, den ser väl låg ut också, är den ja, sänkt också, är det luft? Ja, det är luftfjädring, nytt. Ja, det, vad kan det ha varit, en månad sedan satte vi på det. Så förra året körde jag utan luftfjädring, nästan lika lågt, men det gick ju inte. Ja, det är lite stötigt. Ja, det bästa var ju att vi körde ju sönder varje gång vi var ute med. Så nu fick det bli luft istället. Och sen, var, har du järn 350 eller LT1 i? Eller? Nej, det är den gamla L98. Ja, ja. Hur annars har du tänkt att göra någonting mer med drivlinan eller hur går den bra? Nej, den är ju chippad, raka rör och lite sånt. Det får vara så, den kommer mest bara gå på utställning den här bilen. Men tanken är väl, sen när jag bara får fart på den med kjolpaketstillverkning och allting är väl att dra vidare och köra vidare på den andra modellen med. Men du, vad heter firman då som Bye är... Björk. By Björk. By Björk? By Björk. By Björk. Internationellt.